Okej, så den första myten är att tydligen är grisar så pass smarta att när de börjar brinna så kommer de springa till vatten för att släcka elden. Så nu ska vi se, vi bränner den här piggen lite. Brinn! Okej, han kanske inte, vänta, han springer till vattnet! Jo, vänta, okej, brinn. Brinn lite, snälla. Okej, vänta, han kanske behöver mer plats. Okej, så det är faktiskt sant. Grisar är så pass smarta att de släcker sin brand. Och den sista myten på den här listan är på riktigt helt sjuk. Och nästa myt är att tydligen kan de nya decorated potsen ha 64 block i sig. Så vi ska se om det funkar. Okej, jag fyller upp den, men jag ser inte hur många jag har lagt i än. Så vi ska förstöra den och se hur många vi får upp. Man hör typ att det blir en ljusare ton ju fler block man lägger i. Okej, nu ska vi se hur många får vi när vi förstör den. 3, 2, 1, kör. Fick 64, så det stämmer att man kan lägga in 64 block i de nya krukorna. Okej, så nästa myt är att tydligen om ett skelett slåss mot en witch kommer de alltså slåss för evigt. Nu måste man vara försiktig här, för man behöver ställa sig bakom witchen. Vänta, bakom witchen. Okej, skjut på mig. Okej, kom igen. Okej, så! Nu ska de här slåss mot varandra. Okej, det verkar som att skelettet inte vill slåss mot witchen. Och det verkar som att dens potions inte gör någonting, eftersom skelettet blir inte påverkade av potion effect, som ni ser. I alla fall inte av poison. Så det verkar som att witchen kommer typ slåss mot skelettet för evigt, men skelettet kommer typ inte bry sig. Så den här myten är typ sann. Okej, så nästa myt är att tydligen kommer en karvad pumpa skydda dig från dripstones om du sätter på den. Så vi ska sätta på oss den, gå in i survival och så skriver vi /cut. Oh my god. Okej, den här myten är falsk. Och nästa myt är att om man skjuter en pil igenom en fackla så kommer pilen börja brinna. Jag vet att det här funkar när man skjuter den igenom typ lava. Jag ska bara visa att det funkar. Som ni ser så börjar pilen brinna, okej? Som ni ser börjar pilen brinna. Men funkar det här med en fackla? Så, man måste sikta det väldigt rätt. Som ni ser så brinner den här, så det borde funka eftersom det är en fackla, okej? Nu ska vi se, 3, 2, 1, kör! Okej, den brann inte. Den brann inte heller. Okej! Det här funkar inte. Den här myten är falsk. Men tydligen ska den här myten faktiskt fungera på Bedrock-versionen av Minecraft. Jag spelar på Java. Okej, så nästa myt är att tydligen ska man kunna göra en osynlig barriär med de nya hängande skyltarna mot zombies. Så om man går in här och sätter lite hängande skyltar så där. Och sen går jag in hit och går in i survival. Så ska som... Okej, vänta. Va? Det där funkar inte alls. De ska ju skydda mig. Okej, den här myten är falsk. Prova aldrig det här. Okej, så enligt nästa myt så ska tydligen de här ravagerna, vilket måste vara det största mobbet i hela Minecraft, de ska tydligen vara rädda för kaniner. Och det låter lite för bra för att vara sant, för kaniner är väldigt små. Okej, vad kör. Okej, nu är kaninen rädd för honom. Du ska vara rädd för de här. Oh my god, okej, jag är på riktigt hur många kaniner som helst. Han kanske måste vara inlåst för att bli rädd. Jag vet inte, okej. Okej, vi låser in honom där och sen sätter vi massa kaniner inne. Okej, han är verkligen inte rädd för kaniner. Jag vet inte varför jag tror den här myten var sann. Okej, så enligt nästa myt så ska tydligen jätter kunna göra parkour. Om det här funkar skulle det vara väldigt coolt. Så om man sätter jätter här, nu kan de inte gå någonstans utan de måste hoppa för att ta sig runt. Så nu ska vi se om någon av de här kan göra lite parkour. Okej, vi sätter ut dem överallt. Och jag kommer vänta tills någon av de här gör lite parkour, okej? Vad händer om man slår på dem? Kommer de vilja göra parkour då? Nej, okej. Han gör inte parkour då. Jo! Okej, vänta. Han gjorde parkour. Han med! Oh my god! De hoppar överallt. Okej, den här myten är sann. Nästa myt är att tydligen om man ger en slime en name tag så kommer de mindre slimesen som kommer ut när man dödar slimesen också ha samma namn. Så om vi går in på ett anvil och ger den här namnet prenumerera, vilket alla borde göra som kollar på den här videon. Vi ger den till den här stora grabben, sen tar vi ett netherite svärd. Och nu om vi dödar honom så ska de mindre slimesen också heta prenumerera. Boom, boom. Oh my god, det funkar. Vänta, kommer någon små också heter det? Oh my god. Oh my god, jag trodde inte det här skulle fungera. Men det verkar som att ni måste prenumerera 10 gånger. Eftersom det är väldigt många slimes här. Jag skämtar. Men den här myten var faktiskt sann. Och enligt nästa myt så ska man tydligen kunna ändra namnet på båtar. Jag vet inte om det här fungerar. Men tydligen om man går in på ett anvil och skriver någonting på en name tag. Så typ säger jag vet inte, typ
killa videon eller någonting. Okej, jag vet inte, men nu skulle vi tydligen kunna ge ett namn till en båt. Så vi ska se om det funkar. 3, 2, kör. Okej, det verkar inte som man kan ge name tag till en båt, men jag har hört att det här funkar på Bedrock-versionen av Minecraft. Och nästa myt är att tydligen kan man få ägg att brinna om man kastar dem igenom eld eller lava eller någonting som brinner, okej? Så om vi har lite eld här och sen siktar vi på den där. Okej, han började... Vänta, vänta! Som ni ser brinner ägget. Jo! Ser ni det? Det brinner. Däremot så verkar det inte som att de börjar brinna. Men det jag tänker är att vad händer om man gör en vägg av TNT? Kan man lighta den här TNT:n med ett ägg? Omöjligt. Oh my god! Jo! Okej, det funkar att tända ägg med hjälp av eld. Och enligt nästa myt så ska man få en hemlig effekt om man gör en beacon av netherite block. Så vi ska se om det här faktiskt fungerar. Okej, så nu har vi byggt beaconen och nu när vi sätter den här ska vi tydligen få en speciell effekt när vi aktiverar den här beaconen. Okej, nu är den aktiverad. Och nu om vi lägger... Okej, vi har strength, allt det här är det vanliga. Men om vi lägger till en ingot här... Okej, det här är inga speciella effekter. Okej, jag blev på riktigt skammad för det verkar som att den här myten var falsk. Så slösa inte din netherite. Okej, så enligt nästa myt så kan man tydligen skjuta raketer med ett armborst. Och det här låter alldeles för bra för att vara sant. Men vad man behöver är tydligen ha raketer i sin inventory. Sen en crossbow och ladda upp den. Och nu ska jag tydligen skjuta en raket. Okej, vi ser. Det funkar inte. Vänta, vänta. Jag tror man behöver ha raketen i sin andra hand. Så där. Och nu om jag laddar upp den här så kan jag få en raket. Oh my god. Vänta. Yo! Ingen chans att det här funkar. Vänta, gör den här damage. Okej, vi skjuter på den där. Yo! Den sprängde slimen. Oh my god. Vänta, vänta. Oh my god. Okej, det här är på riktigt OP. Den gör typ splash damage. Yo, okej, den här myten var faktiskt sann. Och det måste vara en av mina favoritmyter. Oh my god. Boom! Och enligt nästa myt så struntar potions of harming i armor. Så om man har på sig armor och kastar en potion of harming på sig själv, så kommer den typ inte ens bry sig om armen, utan den kommer göra lika mycket damage om man inte hade armor på sig. Så vi ska först prova utan armor och se hur mycket damage en sån här gör. Så vi går in i survival, sen kastar vi en sån här. Boom! Okej, det gjorde typ hälften av vårt liv. Och nu ska vi sätta på oss armoren och se hur mycket damage den gör med full netherite armor. Jag tror att kör. Okej, det gör fortfarande... Den gör typ nästan mer damage. Okej, så det verkar som den struntar i armoren. Men vad händer om man enchantar sin armor? Full protection 4 på vår armor som ni kan se. Och vi ska se hur mycket damage den här gör nu. 3, 2, 1, kör! Okej, och nu gör den bara 2 hjärtan. Vilket betyder att protection kan hjälpa dig. Men armoren i sig ignorerar bara potionen, okej? Så den här myten var sann. Och enligt nästa myt så kan man laga iron golems med iron ingot. Så först måste vi skada den här grabben lite. Sorry, jag vill inte vara taskig mot dig. Men om vi nu högerklickar på honom med en iron ingot så ska vi laga honom. T2, kör. Yo, vänta! Oh my god, så han är på riktigt odödlig nu om jag bara matar honom lite. Yo, det där är vänta, varför slår du mig? Jag hjälpte nyss dig. Oh my god, okej, lita aldrig på Iron Golems, men den här myten är äkta. Och enligt nästa myt så är det faktiskt omöjligt att nå 100 000 subscribers innan året är slut. Okej, det kanske inte är Minecraft-myt, men vi går till nästa myt bara. Okej, prenumerera snälla, det är på riktigt gratis. Och enligt den sista myten så kan tydligen beacons laser åka genom bedrock block. Så om vi bygger upp lite här på vår fina netherite beacon och sätter ett stenblock, så ser ni att laser försvinner. Men om vi sätter ett glasblock, som ni säkert vet, så kommer den åka genom glaset som ni ser. Och då ändrar den också färg. Men tydligen om man sätter ett bedrock block så kommer den också gå igenom bedrocken. Och det här maker ingen sens eftersom det här blocket på riktigt inte är genomskinligt. Men vi ska se om det fungerar. Tills vi kör. Oh my god, vänta, kan jag sätta flera? Oh my god. Okej, det där är på riktigt det coolaste någonsin. Jag antar att det är för att när man sätter en beacon i nether så måste den typ gå igenom taket. Men den här myten var faktiskt sann. Men det var allting för den här videon. Om du gillade den, klicka på en annan video på skärmen just nu, så ses vi i nästa video.